vi hade till och med folk ifrån Stockholm som var här och kikade. För det var ett reportage till Svenska Dagbladet. Det var ganska häftigt. Ja. Kommer in här och bara får titta på den här. Ja, det är ju roligt. Och ni har ju sett då att Mälar Energi, de har ju bredbandsuttag på sin holk. Och det är kranar och det är hockeymål och allt. En puck inslagen i en holk. Det är viks. Ja, jag tror det. VSK är grön och vit naturligtvis. Så. Ja. Och längst upp då så står det 90 år med Mimer. Då. Med Mimers. Ja, det står där, ja. Det sitter en liten apa i den. Det är en ugglelåda. Jaha. Ja. Ja. Så ugglan får inte bosätta sig där. Nej, vi får ta bort den apan på viset. Ja. Ja, alltså, det var ju häftigt om man kunde få en kattuggla. Ja. Förstår om det kommer där. Det skulle ju vara perfekt där.